välkommen till en ny video. Idag är min lilla syster med. Och vi tänkte göra slime. Det blir superkul. Ja. Och det ska vara blått. Och jag tänker bara ha ett vitt. Ett helt vanligt. Det var väldigt bra i alla fall. Ja. Jag hoppas ni gillar den här videon. Hoppas ni gillar den här videon. Alltså nu måste jag få prata klart. Nu får jag sjunga den där sen. Hoppas ni gillar den här videon. Lägg gärna en tumme upp eller ner. Prenumerera på kanalen så ses vi snart igen.